Vi har på uppgift 14 en sträcka som är 15 cm lång och den ska delas in i 5 delsträckor. Vi tänker oss att det här är ett snöre som vi ska klippa av. Så att det blir 1, 2, 3, 4 och 5 sträckor. Vi ska göra en indelning av den här sträckan AB, så variationsbredden av de här stumparna blir 12,5. Det vill säga skillnaden mellan den längsta stumpen och den kortaste stumpen ska vara 12,5. Då tänker man ju direkt att okej, den längsta är 13, den kortaste är 0,5. Då blir ju variationsbredden 12,5. Och om den längsta är 13, den kortaste är 0,5, då har vi gjort av med 13,5 cm av de där 15. Men vi har ju bara gjort 2 stycken stumpar och vi ska göra 5 stumpar, så det är 3 kvar. Så vi har alltså 1,5 cm kvar. Om vi delar dem lika så blir de i 0,5 alla. Och då har vi ju 3 stycken plus 1. Det blir 4 stycken som är 0,5 och en som är 13. Och det skulle ju funka, för då skulle det bli 12,5. Så indelningen blir då 0,5. 0,5, 0,5, 0,5 och 13. Det skulle funka. Sen ska vi kolla på hur variationsbredden kan variera. Jag kallar variationsbredden V. Nu ska vi göra ett intervall där det kan vara mellan. Det minsta variationsbredden kan vara. Och variationsbredden, som sagt igen, är ju skillnad mellan den längsta sträckan som vi gör och den kortaste. Och vi skulle kunna dela upp den här så att alla blir lika långa. Vi tar 15 delat i 5, alla blir 3 cm långa. Då blir variationsbredden 0. Och det får den ju vara, så därför drar vi ett streck under. Största möjliga variationsbredd är att vi gör en super lång och så de andra jättekorta. Vi bara skalar av på slutet här. Och då ska man kunna tänka sig, ja, men vad kan de vara? Kan de vara 0,1 cm? De här kortaste. Kan de vara 0,01? Kan de vara 0,001? Ja, de kan ju bli så små så att de nästan inte går att se. Så i stort sett så kan variationsbredden vara skillnaden mellan största och längsta och kortaste kan ju vara nästan 15. Den kan inte riktigt vara 15, för att det måste ju bli någonting av de här också. Men nästan 15. Och då gör vi en sån här att den kan vara jättenära 15 men inte riktigt 15. Så därför blir det där svaret.